Hallå lupa och varmt välkomna. Idag ska jag göra en squad builder challenge mot ingen annan än Olle McDulle. Hej Olle McDulle. Finkele, hej hej. De har väldigt länge velat se oss två göra en collab och äntligen är vi här. Det är väldigt trevligt. Det är faktiskt en av de absolut mest efterfrågade collabsen. Så att nu är vi här. Superos. Och idag ska vi göra denna squad building challenge runt ingen annan än en random hero max 87. Både jag och Olle har detta packet. Vi kommer öppna detta och hoppas på en Yaya Touré eller en Ramirez. Det stämmer. Men det är sagt också, om ni vill se mer collabs med Olle McDulle eller någon annan, tumma upp denna videon. Hur många likes ska vi satsa på idag, Olle? Alltså får du mer än 1000 likes så är vi hemma. Ja, det är easy, typ 1,5 kör vi på. Okej, ska vi kör inte samtidigt. Först öppnar du din och sen öppnar jag min, eller? Ska vi köra så? Okej, så det är Yaya och Ramirez man vill ha. Ja, typ, eller typ Gouveau också. Och Marquisio. Gouveau, vem är det? Det är han, fransmannen. S'il vous plaît. Oh, oui. Okej, men vet du vad jag öppnar då? Ja, kör. Låt detta vara bra för bövelen. 3, 2, 1, zapp sa det bara. Och Sverige, Brolin. Fin flagga. Amen! Fick du Sverige? Fick du? Jag fick literally den sämsta du kunde få. Åh, är det Ryssland? Nej. Al Jaber från Saudiarabien. Vad är hans pace? Vad är hans pace? 88, alltså. Nej, men han har bra inte... pace, bra skott, men det är ju ingen man vill ha. Hur mycket kostar han? Antagligen Jack. Jag vet vem du kan länka honom med, alltså. 40... 5k typ. Ja, det är okej, det är L. Det är faktiskt väldigt stort L. Okej, öppna nu ditt pack. Okej, jag får köra mitt. Vet du vem som ska öppna mitt pack, Olle? Ja, det är väl Bone Aban, Olof. Kom igen nu, Per! Kom igen, vi behöver Brasilien, vi behöver inte England. Om det inte är högerback. Vem? England från Neville? Ja, det där är okej. Vem? Scott. Vänta, jag... 86 pace bara. Trent har typ bättre stats, men... Oh, hon kostar 70k ungefär. Hon kostar 70k. Oh, men det... Fattar vad bra det hade kunnat vara. Alltså, jag hade tagit en Brolin alla dagar i veckan. Ja, jag hade Brolin, varit jättenöjd med Brolin det. Över det. Ja. Släpp faktiskt. Mig. Vad säger du? Vi ska inte välja formation redan nu, eller? Nej, vi behöver öppna ett paket till för att få en annan spelare. Så kemin blir lite svårare att gissa liksom. Okay. Så vi har faktiskt förberett en till Team of the Week uppgradering. Det stämmer. Hey yo boys, om ni vill ha billiga coins till att öppna packs eller att uppgradera ert lag, då kan ni gå in på MMO EXP, min nya sponsor. De har hundratals bra reviews, så om ni vill köpa någonting, använd rabattkoden SQUAR för 5% billigare. Så vet du vad? Detta kan vara bra, va? Vad har vi? Vi har Bellingham, vi har... Son. Leva och Kane. Ja. Chanserna är inte jättestora. Nej. Men Zapp sa det och nu. Låt det vara bra nu. Nej. Jag gissar 82 rating. Vem är det här? Nej, det är ingen jag har koll på. Så mycket kast. Ja, men härligt. Jag får Sarri från Turkiet. Höger mitt. Per-Olof, kör vårt paket bara lite snabbt. Det kommer ändå inte vara någon bra. Jag behöver inte bygga upp så mycket. Om det... stats. Det är ingen sån i alla fall. Jag tror det var Aubameyang, men det är Boanga från MLS. Åh nej, vår kemi kommer vara helt katastrofal. Han kostar ja, discard. Okej, okay, ja. Typ. Hejdå. Hej då. Nu ska jag och Olle försöka gissa varandras formationer genom att skriva ner dem på papper. Okej. Okay. Håll upp vilken formation du tror att jag vill ha. Och formationen jag har valt, jag måste ha en höger back och en vänsterytter. Så jag har tagit en 4-3-3 andra versionen. Jag gissade på 4-2-4. What? Den är ju inte bra. Okay, du får säga vilken du vill ha. Okej, okay, jag tror att du har rätt till en början. Okay. Fyra. Vänta, så här. Har du gissat på någon av 4-3-3-formationerna? Det är inte någon av dem. Okej, okay, fan vad skönt. 4-3-3-3. Jaha, okej. Okay. Jag ska bara 4-4-2. Den är ganska OP detta året, så jag gör det. Jag och Mac Ulls har tagit en liten betänketid. Och han har listat ut vilka två anfallare jag vill ha. Och jag har listat ut vilken vänsterytter han vill ha. Så vill du säga
Vilken mänskligheter du vill ha som jag har skrivit ner här? Ja, jag kan säga så mycket som så här att det stod... jag tänkte ta sån faktiskt, för jag ville ändå ge den liksom. Så blev det inte. Jag tog Jota. Från Liverpool? Nej, han där från Saudiarabien. Åh, vad smart. Åh, nej, det är faktiskt smart. Åh. Jag skrev ner Nej Junior. Och sen så strek jag ut det. Och så tog jag någon turkisk spelare som länkar typ perfekt till Sarri. Jag blev faktiskt arg på det om du tagit dessa spelarna. För det första, jag kan ens säga nu, det fanns många ligor jag kunde gått efter. Jag kunde gått via den kvinnliga Premier League eller typ via Gabon. Jag kunde tagit Aubameyang. Men jag har kört på MLS. Hallå? Ja. Okej. Okay. Jag hörde att du sa MLS där, men det, jag kan vara ärlig nu. Jag har inte gått den rutten. Okej. Okay. Varför skulle jag vänta? Jag ska skriva ner. Jag har inte skrivit ner. Nej, jag har inte skrivit ner okay. Men jag har det i huvudet. Ja, jag kan säga vad jag hade valt. Ja, okay. Utan att skrivit ner nu. Jag gjorde bort mig. Jag är inte van vid det här. Nej, det är okej. Jag hade valt Sterling och Kirby. Ja, nej, det är inte alls vad jag har tagit. Det är inte alls vad jag har tagit. MLS. Jag har sett Donde sta Leo Messi och Ojeda som ger perfekt kemi typ. Messi, det var mitt literally andra alternativ efter Sterling. Jag vill inte spela med Messi, men han kostar 100k och han spelar i samma liga. Jag måste ta honom. Kolla det anfallet. Oh my god. Okay, ska vi ta bara våra tre mittfältare direkt? Bara gissa dem. Ja, okej. Okay. Ja, jag ska ju... okej, okay, strax tillbaka. Jag är klar. Du får hålla upp mina spelare, så ska jag säga vilka tre mittfältare jag vill ha. Ja. Okej, jag har gått ganska fegt. Det känns inte som att du vet det. Så jag kommer gå först en mittfältare som är non-rare. Jag kan välja mellan Dahoud och Gros. Jag tror att jag vill ha Dahoud. Det känns som att han är lite mer välrundad. Sen... jag måste gå med någon spelare från Gabon. Och jag vet inte om det finns någon försvar. Jag tror att du har Lemina. Men jag måste gå med honom. Om jag får en bronsspelare så visst. Jag får brösta det. Och sen sista mittfältaren. Så vi får bara ta en ikon per lag. Och jag tror jag kommer låsa in min ikon redan nu. Jag tänker ta en Juan Sebastian Verón. Han är bald. Får jag behålla någon av dem? Ah, men alltså du... det här med ikon, det hade jag helt glömt bort. Alltså, du får behålla alla. Ja, seriöst? Förutom din Lemina. Nej! Si! Korrekt! Det är så korrekt, det är kosmiskt rätt. Detta är jobbigt läge för att, ja, det känns som att jag har gått också lite så här basic utifrån kemin. Du vet vad jag tänkte bara, ja, om jag... tappar en spelare så får det vara så liksom. För jag känner ändå att mina chanser att vinna mot dig är rätt höga, va. Men ja. Vi kör på en Gedson. Våran CMR Igor Coronado. Och den tredje är Fred. Min kompis. Jag var en millisekund ifrån att skriva ner Fred. Jag skrev för istället. Men. Jag skrev också N'Golo Kanté. Och Sergio Oliveira. Åh, vad skönt. Jag tänkte ta med Kanté, men han... nej, det blir ju inget. Hur kan man skipa på Kanté? Jag förstår inte det. Hur? Men just då den anledningen att jag trodde att du skulle naila honom. Vi går över till... ska vi ta ytterbackarna bara? Så får du gissa på bara min vänsterback. Det kan vi göra. Okej. Okay. Så du gissar på min vänsterback och min högerback? Si. Vet du vad? Min vänsterback... är en kille som tyvärr redan är oduglig som det är. Så att har du gissat på den här snubben så vet jag inte vad. Det var ett dumt beslut kanske om mig, men det är... Masuaku. Okej. Okay. Högerbacken. Nu är jag orolig för denna tror jag du har satt. Det är en turk som heter...
Kadioglu. Dankeschön, den är min, den är min. Bra spelare. Helskottan. Jag gick lite cheeky boy ändå. För jag tog Rosier, högerback. Men Kadioglu, han kan vara vänster och högerback. Så liksom, det var större sannolikhet för mig att träffa. Men innan vi tar din stinky poop och brons högerback, så kan jag få säga min vänsterback. Okej, den skriver jag ner nu. Vänta. Och när Olle skriver ner den, by the way också, i och med att NMEella spelade i andra franska ligan, vi kommer köra så som att min Lemina är med i startlaget, så får Olle gissa därifrån, för det finns typ ingen från liksom andra franska ligan som jag kan köra. Så vi kör originallaget, och sen innan matchen börjar så byter jag in bronsspelarna. Så vi kör så. Stämma. Okej, vet du vad? Jag håller upp. Okej. På tal om den nuvarande promo, va? Så finns en vänsterback från Deutschland och MLS. Jag väljer Wagner. Och jag har honom som lån också. Men jag kommer inte få honom, eller hur? Bara säg det. Säg det till mig bara. Nej, jag skrev Jordi Alba, så du får bara... Okej, okay, ja, men... okay, bronsar bara. Ta bara den sämsta du hittar. Ja. Som ger någorlunda kemi, eller? Ja. Turkiska ligan, antar jag. Ja. Den högerback 57 rated, den heter Bahadir. Let's go. Vi tar det. Ska vi bara köra båda mittbacken och målvakten och bara avsluta hela laget nu? Det gör vi. Okej, okay. The endgame. Mina mittbackar och målvakten, så finns det finns ganska många Premier League målvakter. Jag tror att Olle vet att jag måste ha en Premier League målvakt. Men jag tror att om jag ändå har en bronsspelare, så kan vi gå all out. Så jag tänker ta Alisson 89 rated i målvakt. Det känns som att det är lite det känns som att man kan inte läsa det, för alla andra spelare runt om är ganska budget. Mittbacken, så kommer jag ta en spelare jag har i klubben. Jag kommer ta Van Dijk. Och sen så kan vi bara avsluta med Konate. Han är redan här. Konate kan vi ta. Och Chemin är nu full. Men får jag behålla alla tre? Det får vi se nu, mina damer och herrar. Jag tänkte att du skulle gå först och främst. Jag skrev Onana först. Han kan inte men rädda. Jag tänkte nej, det blir inget. Så att det blir Nick Pope. Den första mittbacken som jag tror nu också du har tänkt på var Joe Gomez. Ja, du har kunnat. Och sen så har jag gjort bort mig och jag skrev Konsa. What? Så jag får behålla alla? Du får behålla allt. Yes! Åh, Jota, ingen chans. Kolla Liverpool försvaret. Jag älskar Liverpool i mitt hjärta. Alltså har du nailat det här? Det skulle inte förvåna mig, men jag tror inte det. För att du insåg att jag kunde ta typ vad jag ville här. Yep. Men det har jag inte gjort. Utan jag byggde mitt lag från en början och jag avslutar med samma lag. Första mittbacken är ett Europa League-kort. Amartey. 78 tempo och sådär. Ja, inte jättebra att få försvar. Den andra mittbacken är en non-rare från Saudiarabien som heter Charahili. Och målvakten är Livakovic. What the fuck? Det finns där. Aldrig att du... Jag tänkte masterminder. Jag tänkte 2000 IQ. Jag tänkte jag tar en spel från varje liga. Så jag tog Eddie Militao ifall att du går via liga. Jag tog Tomori för Serie A och Pope. Så går du typ 79 non-rares. Vad är det? Ja. Nej, men vet du vad? Vi nailar vasen. Ja, det är ändå lite av en win egentligen. Det måste ni gilla video för. Kör vi då. Vad heter du? Scoreslakt. Ah, du får bjuda in igen. Jag har ingen tränare. Ah, okay. Alltså, det där försvaret. Alltså alla tvivel jag hade, de försvann när jag såg det försvaret. Okej, okay, vi sätter igång. Det är första matchen med Messi. Jag behövde köpa Messi för 100 000 också. Detta är första gången vi möter varandra överhuvudtaget någonsin. Yep. Bra touch var han. Ah, du kommer try hard sönder nu. Ja, jag sitter backåtlutad. Det blir inget. Amen! Livakovic! Skott. Hon är hero, by the way. Oh, skott! Men vad tar han vägen? Amen. Vad tar han vägen? Skott! Amen! Oh, skott på skott! Veronica nicka! Nej! Åh, kolla där kanten. Åh, jäklar vilket utkast. Suruf Sari. Det där var det långsammaste snurren någonsin. Bahadir, min bronsspelare. Oj! Ta ut honom. Bra. Ah. Godnatte. Är det Auba?
Åh, kolla pacen där. Oj. Ja, läst. Ja, det var ju... Oj. Det där var en förförisk pass till Aubameyang. Hallå. Åh, men han kunde inte springa längre från bollen heller. Aj. Aj. Men kom igen! Ja. Oh my god! Messi! Han är bäst på spel. Ge mig en straff, annars så kommer jag gå i pension alltså. Ja, nej. Inte Van Dijk. Oh my. Oh, han är bäst! Livakovic har actually MVP redan nu. Ja, den måste vara inne. Den måste vara inne. Det kan inte vara något annat. Jag kommer gå in med två fötter mot dina spelare snart alltså. Ja, den. Kolla vilken passning. Alltså det är mitt försvar alltså, det är det. Titta, de är ju inte där. Opa! Yes! Jag försökte flicka den över det gick inte. Dennis Boanga. Han har gjort det så bra. Aubameyang också. Nej, nu är det no mercy som gäller. Nej. Jag får inte förlora mot dig, alltså det är riktigt stort spelare. Heder. Vilken heder. Kolla här. Nej, vad fan! Vill du se solomål? Det blir inget. Ah! Vatten över huvudet. Ja. Ja, jag tror att det är borta nu. Ja då. Ah, men vad fan! Vad är det för touch? Oh, jag tror att det är straff. Nej, det är straff. Korrekt! Jag ska se, var är han? Var är han? Kommer ni en bronsspelare? Badir! Ah, men vad fan, det har ju buggat! Ja, yes! Det är bronsspelare, du kommer rödtimer, du måste ju... Nej, men det har buggat, jag ser inte. Nej, man gör inte det. Det är en glitch nu, Olle. Man ser inte ens det. Det är grej, jag stannar. Yes! Så går det! Så går det! Man kan inte maska till sig en straff. Man kan inte fiska till sig en straff. Det går va? Dagens samhälle va? Nej. Min bronskille han... Aj. Bronsspelare! Vem var för Lemina när vi har Ulrik NML? Kom igen, Jota. Oj. Oh. Nej, skott. Hallå, skott. Så ja, yeah, baby. What? Varför har ni ingen pace? Hallå? Så ja, korrekt. Vi är tillbaka. Vad är skotts pace? Ja, men hon finns inte. 86 pace. Åh, vad skönt. Jag leder fortfarande. Åh. Det blir inget. Nej. Åh. Nu kör vi. What? Amen. Nej. Oh! Nej, vad dåligt. Det är så himla dåligt. Korrekt. Ja, det har du chokat nu, mannen. Nej. Tror du? Jinxen. Nej, det blir inget. Nej, det... Det är samma läge ju! Åh, oh, så är Jota... Nej, skott. Oh. Nej, men skott är faktiskt... Åh, oh, tack. Jag börjar verkligen missförtro skott, alltså. Det där hod. Nej. Åh, oh, räddningen. Tack. Det här inte det var jävligt. Helvetes. Nej, nu är det kört nu. Jag svettar så himla mycket. Vänder som kylskåp allihop. Nej. Mål! Det är mål! Det här är Prime Barcelona. Alltså, de springer till och med in i varandra. Nej, det är choke. Amen! Wagner! Oh! Jag flyttar han, korrekt. Wagner kan varken försvara eller göra mål. Vad kan han göra ens? Nej, jag hatar. Tack. Bra. Yes. Aj. Bra spelare, by the way.
Nej. Aj. Skjut då! Åh, oh, din hobbit, mannen. Fortsätt. Kom igen, Jota. Track it back, track it back, track it back. Åh? Nej. Nej. Det är samma! Det är samma mål! Vilken match! Oh my god! Copy-paste! Kontringen nu. Hur? Det går inte att stoppa mig. Aj. Brons! Ah! Då flyttar han dit, första stolpen. 90:e minuten också. Aj. Ingen Van Dijk. Gör inte det. Fuck, jag tror. Aj, jag chokade. Vågar inte blåsa. Blås, domaren. Vågar inte blåsa. Ingen BS. Väck med den. Den ska det är bort. Så dåligt. Det är så himla dåligt då. Nej, nu går det lite för bra. Messi, du kan inte! Alltså Messi är inte! Kan du ge mig straff? Ge mig straff, annars går jag i pension alltså, på riktigt. Kom igen. Ut med den då! Ja, du har det BS! Vi tar det, det är min mittback, han är bäst på plan idag. Aj! Ja, men... Aj! Men hur är det så dåligt? Men vad? Det är bra spelare. Han är actually så bra positionerad då. Vad är det för... Oh my god, din alltså, mittback! Din mittback är så himla galen. Han är bäst! Ja. Aj, jag är ledsen. Målvakt! Som hände. Ja, hur förlorar jag det? Jag förstår inte. Det var en jäkla kul match var det. Den var svängig och den var, jag vet inte vad jag säger om den, men vet du vad, jag hade skitkul. Ja, jag också. Nej, vet du vad, jag hade jättetråkigt. Det där var den tråkigaste matchen i mitt liv. Okej, jag får shuffla om mitt lag så får jag typ, ja, får se vem jag behöver diskada. Okej. Jag tror att jag är klar. Säg någon du måste diskada. Bara ge det till mig. Din vänstra scen. Kan du bara bekräfta att det är första tagningen? Vi har inte fejkat detta eller någonting. Det är Dahoud. Nej. Det är Dahoud. Det är typ, eller förutom såklart NMEella Dahoud. Det är, ja, okej. Vi tar det, jag diskadade gladligen. Fast vem har du? Ja just det, då Alisson och dem. Ja, Alisson. Jag hade på vänstern hade jag Boanga kvar och Scott. Så vilken av dem som helst har varit jobbig. Vem har du i mål? Det var Veron. Juan Sebastian Veron. Okej. Dahoud. Det är bra. Men det är sagt boys, tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Vi har gjort en likadan video på Olles kanal, så gå in i beskrivningen och klicka och prenumerera på honom. Tills dess, glöm inte like och kommentera. Ha det så jättebra allihopa. Tack Olle för att du kom in. Vi ses i nästa video. Tack för att jag fick vara med. Puss och kram. Hej då.